Hallå där! Välkommen till Aktieanalytiken. Ursäkta mig ett ögonblick. Kameran fick för sig att retirera. Likt min aktieportfölj. Jag tänkte prata om blankning. Jag lägger detta som en video i kategorin aktiekunskap. Jag gör ju så ibland att jag, när jag pratar om något specifikt ämne så, där, så lägger jag det i den spellistan på min kanal. Så blir det enklare för dig att hitta det om du vill titta på det igen. Eller om, eller om du vill visa någon annan att det finns ett avsnitt. Vilket fast mest. Det är lättare att hitta dem om jag samlar dem där. Så att nu blir det ett nytt avsnitt alltså i aktiekunskaps... listan. Ja. Blankning då. Vad är blankning för någonting? Detta är ju någonting som dyker upp lite då och då. Det har blivit allt vanligare här på senare år också, det här med blankning. Ja, det är att man, väldigt förenklat, man spekulerar helt enkelt i en nedgång i en aktie. Alltså man tror att aktien ska gå ner då. Och då kan man alltså blanka en aktie. Och det gör man då genom att istället för att köpa den när man tror på en uppgång så säljer man den. Men man måste ju ha aktien först för att kunna sälja den. Då lånar man aktier som man direkt säljer. Och får man då rätt i sitt antagande, sin spekulation, så köper man tillbaka aktien i ett senare skede när den då har sjunkit i kurs. Och så tjänar man mellanskillnaden helt enkelt. Det är precis på samma sätt egentligen som att köpa en aktie och sälja den när den har stigit då. Och tjäna mellanskillnaden. Istället så lånar man alltså aktier, säljer dem. Och med förhoppning att kunna köpa tillbaka dem billigare framöver. Och så tjänar man då mellanskillnaden. Ett exempel skulle vara till exempel att man blankar en aktie som står i 50 kronor. Man lånar dem alltså, säljer de aktierna. Får då 50 kronor för dem och sen väntar man tills aktien når till exempel 40 kronor så känner man sig nöjd där och köper tillbaka dem för 40. De har alltså tjänat 10 kronor per aktie, mellanskillnaden mellan från början då 50 till nuvarande då 40. Så det är liksom själva poängen med blankning. Man spekulerar alltså i en nedgång. Och det här kan ju naturligtvis vem som helst göra. Antar jag. Jag har själv aldrig gjort det. Men det är i alla fall så det fungerar. Anledningen till att jag gör den här videon, det är inte bara som en ren, så att säga, för att berätta om vad blankning är för någonting. Utan det är också för att berätta om hur duktiga blankare kan tänkas resonera. För det råder tydligen någon typ av konspirationsteori-vibe kring det här med blankning, har jag förstått. Och det är lite därför som jag gör den här videon. Det finns nämligen en hel del människor som på fullt allvar, alltså verkligen på fullt allvar, tror att blankare är någon speciell typ av människor som innehar någon typ av övermänsklig förmåga att förstå det här med börsen. Så är det naturligtvis inte. Men det finns många som tycks tro någonting ditåt. Jag hör det ofta nämligen. Blankare är mycket mer insatta. Varför skulle de vara det? Om jag får för mig blanka en aktie imorgon, är jag mer insatt då helt plötsligt? Nej, det är jag inte. Precis lika insatt som idag. Och blankare som, om man nu funderar på blankare som alltid blankar, som har det som, liksom, som affärsidé att ständigt blanka aktier. Är de mer insatta? Nej, det är de inte. Varför skulle de vara det? Alla som handlar med aktier är ju intresserade av att vara insatta. Så det är upp till var och en hur insatt man är. Bara för att man är blankare så får man inte någon övermänsklig förmåga som gör att man blir mer insatt. Det är alltså en oerhört vanlig missuppfattning, har jag förstått, att det råder någon slags sån vibe då. Och jag kan garantera att jag kommer få kommentarer på den här videon som bekräftar just det som jag nyss sa. Att blankare vet mer. På något konstigt sätt. Mm.
Ja, jag kan inte låta bli att skratta, för jag tycker att det är lite komiskt, va? Och jag tycker ju att den här videon ska inte behöva göras, för det är så otroligt tramsigt. Men jag har förstått att det finns väldigt många som tror så här. Och då tänker jag att det finns en poäng att göra den här videon för att tala om att så förhåller det sig inte. Hur förhåller det sig då? Vissa säger ju också, blankare har alltid rätt. Nej, det har de inte heller. Blankare har rätt när de uppmärksammas, för de uppmärksammas när de har rätt. De uppmärksammas inte när de har fel. Så att om vi kan liksom bara komma fram till, eller jag kommer fram till i alla fall, du får tycka vad du vill naturligtvis. De har ingen övermänsklig förmåga. De är inte mer insatta än någon annan. Man väljer själv hur insatt man är. Det är bara att läsa på, oavsett om man är blankare eller inte. Och de har inte alltid rätt heller. Faktum är att det är uppförsbacke att vara blankare. Börsen går, om man tittar över lång tid alltså, så går börsen upp i 75% av fallen. Alltså 3 av 4 år är plusår på börsen. Det innebär att blankare har ju verkligen oddsen emot sig. De har ju så att säga statistiskt bara rätt i 25% av fallen. Om man bara ser det på det sättet alltså. Men sen finns det blankare som lyckas oftare än andra. Och det är precis som en vanlig aktieplacerare som köper för att basera sig på uppgång. Det finns de som lyckas bättre än andra. Och det kan bero på massa olika saker. Men blankare, de riktar in sig på två saker. Duktiga blankare alltså. Eller ja, vi kan säga tre saker kan vi säga. Först och främst så letar de upp bolag som är högt värderade på börsen. Så att det så att säga finns en teoretisk fallhöjd i dem. Det är liksom punkt nummer ett. Den är viktig. Alltså aktier som har värderats upp för mycket helt enkelt. Leta upp sådana. Och då är duktiga blankare letar upp många sådana så att det finns att välja på. Liksom. Sen så inväntar blankarna, de duktiga blankarna alltså, någon typ av oro. På marknaden alltså. Alltså det kan vara att konjunkturen håller på att bli sämre. Det kan vara till exempel att ett krig bryter ut som skapar oro. Det kan vara att räntorna börjar stiga, inflationen börjar stiga, sånt som vi har sett under 2022 och 2023 till exempel. Perfekta liksom, omständigheter för blankare. För är det osäkert på marknaden, då är marknaden ofta extra känslig för negativa nyheter. Och kan straffa aktier extra mycket. Så då skapas liksom väldigt bra omständigheter för att kunna spekulera i en nedgång. Så att först väljer blankarna alltså ut ett gäng aktier som kan tänkas vara lämpliga att attackera. Och nu snackar jag alltså om stora blankare. Sådana som kan ha så att säga påverkan. Sådana som folk gärna liksom uppmärksammar, om man säger så, kanske i media och sånt också. De har en fördel av att de är kända. Redan där har de en fördel gentemot alla andra. Så att de har ett smörgåsbord av aktier som är så att säga tänkbara offer, eller om man ska uttrycka det så. Och så inväntar de rätt period och sen gör de en bedömning av okej, vilken typ av oro är det på marknaden, vilken typ av bolag och dess aktie är det som är mest sannolik att råka ut för extra mycket oro. Till exempel 2022 om vi säger så. När räntorna börjar stiga, då är det väldigt lämpligt att attackera fastighetsbolag. Eftersom de är de mest räntekänsliga. Till exempel, så skulle man kunna resonera alltså som blankare. Så då lyfter man fram de bolagen och så kanske man granskar ytterligare och tänker vilket av de här bolagen i den här kategorin, i den här sektorn, är det som är extra känsligt. Gärna, det ska helst vara en kombination av att aktien är högt värderad. Och att, alltså, att det ska finnas en teoretisk fallhöjd i aktien och att den kan få extra mycket stryk om den här oron på marknaden tilltar. Sen får det väldigt gärna vara en folkaktie också, alltså en aktie som många, många olika människor äger, för det innebär automatiskt att det finns väldigt många som äger aktien som kanske är, ja, det kanske är deras första aktie de äger, de kanske inte har varit med på aktiemarknaden så länge. Och då kommer jag in på den viktigaste av alla punkter som
blankarna riktar in sig på. Det är inte offer i form av aktie, utan offer i form av personer, individer. Blankare vill gärna attackera en aktie som har väldigt många osäkra aktieägare. För det är de som blankarna verkligen tjänar pengar på. Hur menar jag då? Jo, om vi tar en aktie som har typ folkaktie som har väldigt många små aktieägare då, alltså en väldigt bred ägargrupp. Den har ofta, eller ja, ofta, det är också en sån aktie som kan ha varit upptryckt ganska mycket, alltså varit högt värderad. Så då ingår den ju i, så att säga, kategorin högt värderade aktier som har alltså en teoretisk fallhöjd. Och finns det då väldigt många nybörjare på aktiemarknaden som har köpt just den här aktien, så är det mumma för blankarna. Om det är en stor blankare alltså som har mycket påverkansmöjligheter. För om då den blankar aktier i det här bolaget, sitter de sen tysta? Nej, det gör de inte. Om det nu hade varit så att blankarna har den här övermänskliga förmågan att veta vilka aktier som ska röra sig neråt, då hade de ju naturligtvis bara behövt blanka aktien och sen luta sig tillbaka, så hade ju allting skött sig automatiskt och så hade de fått rätt. Men så gör de inte. Hur gör de? De talar om att de har blankat. De går ut med det budskapet. Varför gör de det? Är de extra pratsugna? Nej. De går ut för att skapa oro. När en stor blankare som är känd för att blanka går ut och talar om att de har blankat en viss aktie, då skapar det oro direkt. För det är många som lyssnar på detta. Det är många som tar till sig. Och det är det jag menar, var så jag inledde videon här. Det finns många som tror att blankare har någon slags övermänsklig förmåga. Det är därför de lyssnar på vad blankarna gör. Och vad gör de sen då? När de har lyssnat, aktieägarna, på vad blankarna har och att de hör att blankarna har gått in och blankat en viss aktie som de själva äger. Ja, de blir naturligtvis oroliga. Och då säljer de aktien. Vad händer då? Ja, aktien sjunker. Precis vad blankarna är ute efter. Så, och sen för att extra krydda till detta då, så går blankarna ofta ut och talar om en väldig massa negativa saker om det här bolaget. Det spelar ingen roll om det är sant eller inte. De bara öser på med en massa information. Gärna information som är svår att kontrollera. Framförallt för små aktieägare som är nya på börsen. Så att det blir ganska obegripligt att förstå egentligen vad som ligger bakom den här informationen. Men informationen i sig ska vara väldigt tydlig. Det vill säga, den här aktien kommer sjunka. Det ska vara det tuffa, tydliga budskapet från blanka firman. För då vet blankarna, den här blanka firman eller gängen blanka, det kan vara flera blanka som går ihop och gör en gemensam attack. Då vet de att det är väldigt många som kommer lyssna på oss. Och så går de ut i sociala medier och bara trycker ut det här budskapet. Att den här aktien är skit. Det kommer gå åt skogen för det här bolaget. Aktien ska ner jättemycket. Den ska ner liksom 50, 60, 70, 80% inom närmsta tiden. Och många lyssnar på detta. Och då säljer de sina aktier. Och då får blankarna precis det de är ute efter. Och har de då lyckats pricka rätt med att det också är en osäker marknad i sig själv till grund och botten. Som jag sa inledningsvis, aktier får ofta mycket, extra mycket stryk i en osäker marknad. Så skapas det då en oro kring en aktie. Då är det väldigt lätt till att den trycks ner ännu djupare än vad den annars hade gjort. I en mer, så att säga, stabil marknad. Så det här, att en duktig blankare är alltså inte en blankare som vet mer än någon annan. Utan de sitter bara och väntar på rätt tillfälle och väljer ut sina offer. Gärna då folkaktier, som man brukar kalla det, med många, många aktieägare. Vad innebär det? Jo, att många av de aktieägarna kommer vara väldigt lätta att påverka.
Väldigt lätta att lura, väldigt lätta att få med sig, att göra precis det som de själva vill, det vill säga att de ska sälja aktien. För blankarna har ju redan sålt aktierna. Så de vill bara att aktiekursen ska sjunka. Så de vill skapa så mycket oreda och oro som möjligt för att fler ska gå samma väg som de har gjort och bara pumpa ut aktier, sälja dem alltså, för att trycka ner kursen. Vilket i sin tur skapar oro bland köparna. För då ser köparna, men herregud, aktiekursen bara sjunker och sjunker och sjunker. Nej, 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 den här kan jag inte köpa. För det är så många blankar i den här aktien. Den kan jag inte köpa. Fullständig galenskap. Jag, hur tänker jag? Ja, jag tänker precis tvärtom, ja. Jag tänker att om det är väldigt tydligt att det är någon form av extra mycket blankning i en viss aktie och att aktien också får fart neråt, då blir jag uppmärksam på det utifrån ett köpläge, så att säga. Utifrån att eventuellt köpa aktien. Äger jag redan aktien så kommer jag fundera på att köpa mer. Äger jag inte aktien sen tidigare så kan jag mycket väl lockas av att köpa i det här läget. Men det är vanskligt att köpa eftersom aktien är ju i gungning liksom. Så hur lågt den kommer sjunka är ju väldigt svårt att säga. Så att det är inte bara svårt att säga, det är helt omöjligt i en sån situation. Man vet inte helt enkelt. Så att det är ju en chanstagning att gå in och köpa. Man kan ju köpa den eventuellt alldeles för dyrt. Den kanske, som det exempel som jag sa innan, om en aktie, någon blankar en aktie för 50 och så går den ner till 40. Ja, den kanske faller ner till 30 också. Vem vet liksom. Så det är ju väldigt svårt givetvis att avgöra när man ska köpa. Så jag, i det läget så tänker jag, jag har ju, min tidshorisont är ofta ett par år framåt i tiden när jag går in och köper en aktie. Så om jag bedömer att bolaget, alltså inte aktien nu, utan bolaget kommer att ha goda chanser att må bra om 2 år. Då är det goda chanser att aktiekursen också kommer att må bra om 2 år. Däremot vad som kommer hända nu, närmsta veckorna, närmsta månaderna, när det är väldigt mycket oreda kring aktiekursen, det är jättesvårt att veta alltså. Så att i det läget så blir det liksom en chanstagning om jag skulle bestämma mig för att köpa i det läget. Och då köper jag inte bara för att aktien har fallit alltså, utan jag köper för att jag tror att bolaget kommer må bra om 2 år. Oavsett hur det mår nu alltså. Om jag tror att det kommer må bra om 2 år, om jag tycker att det finns goda chanser för att det kommer göra det, då är jag väldigt intresserad av att köpa när det pågår en, så att säga, blankar attack, alltså när aktien är på fallrepet. För då kan jag ju nämligen få den billigare än vad jag hade kunnat få kanske för en månad sedan innan blankningen satte igång ordentligt. Och då blir avkastningen bättre om jag får rätt i mitt antagande 2 år framåt i tiden. Men däremot så är det som sagt oerhört svårt att veta i vilket läge som jag då ska gå in och köpa aktien. Ska jag gå in och köpa den för 40 eller ska jag sitta och vänta på att den faller ner till 30? Jättesvårt att veta. Det är helt. Så att jag försöker egentligen inte tänka de banorna. Jag försöker tänka, vad tror jag att aktien kan befinna sig om 2 år? Baserat på hur jag tror att bolaget kommer må om 2 år. Vad kommer de prestera alltså om 2 års tid? Hur kan det påverka aktiekursen om 2 år? Jag skiter i alltså hur det går här och nu. Jag bara tänker, om jag tror att aktiekursen till exempel kan nå 80 kronor om 2 år och den kostar 40 nu. Det är ju faktiskt 100% upp då. Det är inte så illa. Skulle sen aktien falla till 30 så hade det såklart varit bättre att jag hade köpt den för 30. Naturligtvis, då hade ju potentialen blivit ännu större. Men om jag nu redan har köpt den för 40 och jag fortfarande tror att den kan nå 80 om 2 år, så blir det ju ändå en bra affär. Och då hänger jag inte upp mig på att aktien faller några kronor till efter att jag har köpt den. För mitt fokus blir 2 år framåt. Och man kan göra vilket fokus som helst. Man kan göra 5 år eller 10 år eller vad man nu vill liksom. Själva poängen är att man inte behöver bry sig om exakt vad som händer här och nu. Utan man är nöjd liksom med den potentialen som man skissar på liksom. Okej, det blir tillräckligt bra ändå. Även om den faller mer i det korta perspektivet. Och jag skulle kunna ha köpt den ännu billigare. Strunt i det. Gräma inte över det. Jag tittar framåt, tror jag att aktien kan ha en bra potential om 2 års tid, ja, då är den ju värd att köpa i alla fall. Även om jag köper den lite för dyrt nu, så att säga.
Om det nu skulle bli så. Men själva poängen med den här videon är alltså, blankare har ingen övermänsklig förmåga. De kommer inte från någon annan planet. De är precis som du och jag. Duktiga blankare är pålästa, hänger med väldigt mycket. Men det gör också duktiga aktieplacerare, vanliga aktieplacerare. Det är ingen skillnad liksom. Jag vet inte, jag begriper knappt att jag själv sitter här och säger det. Det är så otroligt självklart. Men det finns många som låter sig luras av blankare, och det är därför jag gör den här videon. Framförallt så kan man ju väldigt lätt bli lurad om man inte har förmågan att själv göra en bedömning av det här, av det här bolaget. Är man ny på börsen så är det ju givetvis väldigt krångligt att kunna göra en rimlig bedömning. Hur ska man tänka då liksom? Då är man ju helt i händerna på andra. Och kommer det då ut väldigt starka budskap från blankare, som dessutom har lyckats blanka och framgångsrikt förut, för de har gjort nämligen samma, det är samma recept varenda gång. Sök efter en osäker marknad, välj ut företag vars värdering är hög. Se till, välj också aktier som har en väldigt bred ägarskara, folkaktier med väldigt många lättpåverkade aktieägare. Det här är receptet för blankarna. Och så väntar de bara på rätt tillfälle och så går de in med attacken och sen sprider de budskapet så mycket de bara kan för att påverka just de lättpåverkade aktieägarna. Så att de säljer sina aktier och att det skapas ett säljtryck i aktien, vilket i sin tur gör att köparna blir oroliga och avvaktar med att köpa. Och så faller aktien ännu mer på grund av det. Blankarna får så att säga rätt. Men egentligen så handlar det bara om psykologi från blankarnas sida och väl planering. Det handlar inte om att de vet hur en aktiekurs kommer att utveckla sig. Det handlar inte om att de är mer insatta i ett bolag än vad andra är. Det handlar om påverkan. Det är vad det handlar om. Och med sociala medier så finns det fantastiska möjligheter att kunna påverka åt alla håll. Ärligt eller oärligt. Vissa människor är oärliga av sig. De bryr sig inte hur det går för andra. De drar sig inte för det. De är bara ute efter att tänka på sin egen plånbok. Jag är inte av den typen. Därför så blankar jag aldrig. Jag har svårt för att sitta och hoppas på att en aktie ska gå ner så att jag kan tjäna pengar när jag vet att många andra kommer förlora. Det får inte mig att må bra, så därför blankar jag aldrig. Jag köper alltid aktier istället. Och ibland så använder jag mig så att säga av blankarnas attacker, påverkan på aktiemarknaden för att kunna köpa en aktie billigare. Och sen avvaktar jag till blankarattacken är över och saker och ting börjar rulla på ett normalt sätt. För blankarattacker pågår nämligen inte särskilt vanligen inte särskilt länge, utan en ganska kort period. I längden så styrs aktiekursen av hur bolaget presterar, inte av blankare. Men i det korta perspektivet så kan aktiekurser påverkas av blankare. Och det är precis påverkan. Det är alltså blankarna som styr över aktiekursen med hjälp av en stor mängd aktieägare som de lyckas påverka i en viss riktning. Det var lite om blankning. Kul att du är här. Hoppas du fick ut någonting av den här videon. Tack för nu.